Tjena. Är det bra? Ja, det är bra. Hur är det själv? Det är bra. Välkommen. Tack, tack. Jag heter Daniel Hakkola. Jag är 21 år gammal och kommer från Norsjö i Västerbotten. Det kan variera ganska mycket hur mycket jag spelar på olika veckor. Vissa dagar spelar jag ingenting alls och andra spelar jag, en hel dag. Mitt namn är Hossa Majers. Är 21 år. Jag spelar i Östersunds FK. Varannan dag spelar jag FIFA ungefär. Det kan bli varje dag. Det kan bli rätt ofta. Det kändes jättekul när jag fick veta att jag skulle träffa Hosam och få spela FIFA med honom nere i Stockholm. Det är 40 mil hit ner, så det är en lång bit att åka, men vad gör man inte för det här? Det ska bli kul att träffa Daniel. Mycket spännande. Ska vi spela lite boll? Det kan vi göra. Se om du är en vinnarskalle. Eller hur? Ja, jag blev lite besviken när han sa att vi skulle spela boll. Det är så jäkla tråkigt. Den är fin, den är fin. Fan! Jag tror mig var närmare faktiskt. Måste man ha bra vinnarskalle i FIFA, tror jag? Det är absolut, det tror jag. I allt. Även i det här. Fan! Såja! Det gick åt helvete. Jag önskar att jag aldrig hade börjat. Så att jag skulle bjuda på tiki-taka. Det blev positivt överraskat att man gick in så hårt för bollen. Det lovar mig för FIFA här. Jag vet att du ville bli sportjournalist när du var liten. Stämmer det? Det stämmer bra. Då har jag den här till dig. Du ska få intervjua mig nu. Ja, det känns lite löjligt att intervjua med en blomskälk eller vad det var. Men ändå kul att få träffa en allsvensk fotbollsspelare och ställa lite frågor som man kanske inte gör till vardags. När du spelar FIFA, vad för spel spelar du då? Jag har en Östersund-taktik, Graham Potter-taktik. Jag gillar mycket possession och äga bollinnehav. Vad gillar du? Jag brukar säga mest boll, mest mål. Eller hur? Yes. Men då kör vi. Vi kör på det, härligt. Mest boll, mest mål. Exakt.